skrapa på ytan. För det har i alla fall jag märkt sen jag började titta lite närmare på det här, att det finns en ofantlig mängd litteratur om alla övernaturliga fenomen. Så hur gärna vi än vill så kan vi ju inte vara alltför djuplodande. Däremot så vill vi gärna presentera ämnena för er där hemma. Kanske blir det så att ni blir intresserade och utforskar det här okända på egen hand, vem vet. Kvällens tema är UFO, och det vill säga Unidentified Flying Objects, eller vad vi slarvigt brukar kalla flygande tefat. Och här i studion, här har vi Claes Svahn och Helene Lundström. Välkomna hit båda två. Ska ni kort bara presentera lite grann om vilka ni är? Claes, varsågod. Jag är ordförande i Riksorganisationen UFO Sverige med ungefär 2000 medlemmar. Jag har hållit på med undersökningar av UFO sedan 1974. Jag är journalist och var oss på Dagens Nyheter. Ja, och Helene? Jag bor i Umeå då och jobbar som dataoperatör. Och för ett par år sedan då så såg jag ett föremål då i luften som jag kan förklara vad det är. Spännande. Vi ska återkomma till er alldeles strax, men först ska vi höra vad människor på gatan säger att UFO:n är. Det är en flygande sak i luften som jag inte riktigt vet vad det är. Jag tror på det. Finns ingenting. Det finns inte ens gröna människor. Det kan ju inte vara den enda planeten där det finns liv. UFO, det är ju sånt som kommer från rymden. Det tror jag däremot kan finnas. Min bror har faktiskt sett 3 konstiga ljus på himlen en gång. Så väldigt konstigt. Sådana som inte har hemma här. Det är ett fel flygande föremål, men vadå? Jag är fullkomligt övertygad om att åsikterna om UFO är lika många som vi har tittare. Men en mörk höstnatt för ungefär 5 år sedan blev i alla fall Susanne och Mikael Olofsson övertygade om att vi kanske inte är ensamma herrar på täppan i universum. Efter en vanlig söndagsmiddag hos Mikaels föräldrar satt Susanne och ammade sitt lilla barn. Då såg hon plötsligt något som kom att förändra både hennes och Mikaels liv. Ett starkt sken på himlen syntes och det unga paret beslöt sig att följa efter det. Platsen är Vittsjö i norra Skåne. Här gjordes i november 1988 en rad oberoende observationer av en oidentifierad farkost och av märkliga ljussken. Händelserna gav stort eko i tidningarna och det pratades på stan. Här bor Mikael och Susanne Olofsson. En natt för 5 år sedan fick de se och uppleva något som kom att ändra deras liv. De såg ett UFO. De hade en närkontakt av andra graden. Och de var inte ensamma. Runt om i Vittsjö finns det flera vittnen. Händelsen rapporterades till UFO Sverige som kontrollerade med SMHI. De pratade med militären, astronomiska laboratorier, civila flygtrafikledningen. Men fick ingen förklaring. UFO:t i Vittsjö betraktas som ett av de mer trovärdiga i Sverige. Den aktuella kvällen befann de sig hos Mikaels föräldrar. Ja, det var en helt normal kväll. Hon satt och tittade på tv och gusade med den lilla då, för hon var inte så gammal. Va? Ja, när jag satt och amma så tittade jag ut genom deras fönster. Va? Och det var väldigt små fönster. Va? Så tittade jag upp och då såg jag att där kom någonting på himlen. Va? Något vitt, väldigt vitt som kom på himlen som gled sakta. Va? Mm-hmm. Och jag trodde först det var ett flygplan som skulle störta, så jag skrek ju det, va? Och jag hade ju henne i halvbröstet och hon ammar, jag bara slet väck och jag trodde det skulle smälla, va? Jag blev jätterädd. Ja, då sprang ju de ut. Ja, då såg vi det här ljuset på himlen som gled sakta över trädtopparna. Och så var det kanske i en halv minut ungefär. Så. Jag tyckte det var obehagligt, va? Men det var ju fint. Väldigt vitt. Just det här vita, det reagerade jag för. Det var jättefint. Vi satt där, vi fick kaffe och sen så skulle vi köra hem ju. Mm. Och så sa jag det att man såg vilket håll det flög på, va? Om man inte ska ta och köra och kolla, va? Fantasin började ju flyda. Mm. När Micke och Susanne skulle köra hem blev nyfikenheten allt för stor. De bestämde sig för att ta en omväg och köra ut på småvägarna kring Vittsjö för att söka reda på det mystiska ljuset. Då hände något. Ja, vi mötte ett starkt ljus i en kurva, så jag bländade av och så bara försvann. Kom det
kom ingen bil. Kan det kom ingen bil. Då behöver vi lite, inte rädda kanske, men då bör man ju fundera lite grann vad det som händer. Men sen när vi, ja, vi kom mot, vi skulle svänga mot Björkefälla. Då var det vi såg det här. Mm, jag fick syn på det ovanför trädtopparna. Jag tror det var ett, först ett oväder på gång. Var det samma sak som du hade sett när du satt där? Nej, då var det släkt på något sätt. Så gick det ner en sån här jättestor, precis som ett snapsglas. Mm. Det var en mörk liten tromb, va? Som är någonting som låg ovanpå där. Mm. Som gick så här över trädtopparna. Det försvann när vi kom ut i stora vägen. De körde och letade rätt så länge. Ja. Alltså, hon tittade väldigt exakt, noga var den var någonstans. Men vi kunde inte hitta den. Tänkte då kör vi. Ner om byn och så Gunnars absolut hem. Vi kommer till Gulfön. Mm. Tittar man om det kommer bilar då. Och tittar man ner på det ena hålet. Va? Och ser man att det är ljust. Så tittar jag in och så tänkte jag. Står det en lastbil in i skogen? Mm. Så kör vi ner. Och så ser jag på det och säger till dig. Vad fan det har jag där. Mm. Jag visste inte vad han menade då ju. Men så fick jag se det själv. Där stod jag som en farkost. Som stod i luften. 1,5-2 meter upp. Och var på marken? Ja. Mm. Som då är, ja, vad ska jag säga. Den är minst 50 men inte mer än 75 meter lång. Sånt jättestort. Med massor med lampor på. Röda och vita och gröna. Kan du beskriva hur den såg ut? Ja, det är som en lins. En jättestor lins. Riktigt trolskt blir det ju. Mm. Skogen var alldeles upplöst. Ja, det ljusar ju upp så jättelångt in. Alltså, ja, hundratals meter inne i skogen. Va, som allting tar de här färgerna till sig. Så träden blir ju då röda och gröna och vitt allting på en gång. Va. Så det ser ju väldigt konstigt ut. Det stod inte helt stilla. Det stod liksom så här och rörde sig lite grann. Va. Och jag tänkte nej, alltså det här det stämmer inte. Det måste vara en knäpp. För det har jag aldrig sett för och det tillhör inte här. Och ja, du måste vi köra. Så jag slog han i ryggen och skrek. Va? Och jag förstod att så fort man inte kör, men det gjorde vi faktiskt. Kör väldigt hårt. Och då när vi kör förbi det här då, va? Mm. Då gör det liksom när det står i luften och hänger så här. Så bara rycker det upp så, va? Och sen gör det så här. Och sen så går det rätt upp. Va? Precis som det inte väger någonting. Jag vände mig om och såg alltihop. Det bara gick upp i luften. Vi ville bara hem och berätta för hans föräldrar vad vi hade sett. Mickes pappa Gunnar Olofsson hade varit vittne till ljusskenet tidigare på kvällen. Vad hände sen? Ja, sen gick vi och la oss och sen körde de ut en runda med bilen och barnen. Och sen kom de hem igen då efter en halvtimme och var rent förskräckta och säger det står en sån UFO där borta på Gulfbanan. Det står där och blinkar. Och det var, måste ta kameran med ut och filma det. Så jag tog ju kameran med, jag har ju en videokamera. Men det var det försvunnet när vi kom ut där ju. Men det här ljusskenet, det var en liksom en svamp. Liknande en svamp som ljusade rakt ner. Det såg man på himlen som gick liksom, följde vägen liksom mot Osby till på det hållet. Fick du det på film? Nej, det var ingen film. Alltså det var ju mörkt, det var i november månad var det väl. Men Micke och Susanne var inte ensamma om att se UFO:n. Dagen efter i Haraldstorp, mellan Vittsjö och Röke, gjorde bonden Niklas Willesson en mycket märklig observation. Samma kväll såg också flera andra grannar farkoster som rörde sig över trädtopparna. Niklas Willesson kan inte förneka vad han såg. Jag arrenderade en lantbruksfastighet där vi står nu och hade varit mjölkat mina kor. Kom ut på kvällen vid 8-9 tiden och får se mot den klara stjärnhimlen en farkost som jag tyckte mig såg ut som en zeppelina. Det var liksom det otroliga i liksom det här. Det är en zeppelina som kommer här på kvällen. Och kommer in och berättar det för familjen att jag har sett en zeppelina. Inga ljud. Det reflekterar jag särskilt över att det inte fanns några ljud. Men det var lampetter, alltså ljus både fram och bak och på sidorna. Precis som vilken farkost som helst som glider på kvällen eller natten. Den kommer då alltså över de här röda husen, hitom de stora träden och går sakta långsamt till vänster in i gattet mellan träden. Dagen därpå så ber jag mig bort ett par kilometer bort till en kompis som heter Jan Sjöstrand och säger naturligtvis till han, jag såg en zeppelina igår kväll. Ja, det gjorde jag med, sa han. Jag var ute och åkte med en kompis och vi såg också något föremål som höll på att störta.
Så att han berättade att de vände och körde hem och ringde polisen och sa att vi har sett en farkost här som har störtat. Alltså. Och vi stod och diskuterade här lite grann. Det tog inte mer en kvart, sen kom hans granne och berättade att han har sett en farkost också. Så vi tyckte det var sammanträffande här med det här som stod i tidningen också. Så vi ringde till Norra Skåne och var de kom ut och så diskuterade vi det här. Och därav så skrev de en artikel i tidningen att vi också hade sett någonting. Jag själv tror inte på UFO och har aldrig gjort, kommer inte göra efter den händelsen heller. Men jag tror på det jag såg i varje fall, att det var ett stort föremål, typ en zeppelinare. Jag tror inte på sånt förrän jag har sett det i verkligheten. Det enda jag har sett så är det julsken. Du tror inte på att det är ett UFO? Jag tror, det är ju väldigt svårt för att det är mycket möjligt att här är ju många planeter på himlavalvet, så det, varför skulle det inte finnas? Men sen tycker man att det är konstigt att det bara försvinner, det är ingen som vet någonting. Alltså försvaret, de säger ju ingenting om det här. Det stämmer inte, va? Det stämmer ju absolut inte. Det stämmer inte ens egna vilda fantasi, har man ju tänkt på innan. Nu har man ju sett det och då stämmer det. Det är det det gör. Det finns ju. Varför ska bara vi finnas? Det är bara så. Jag tror på den här. Jag har varit med om det. Ja, Claes, du är ju ordförande i UFO Sverige. Och där säger man ju att det egentligen är bara, av alla de fall som kommer in, så är det egentligen bara 5% som inte kan förklaras. Och i de 5% ingår Vittsjö. Det här Vittsjöfallet som vi just har sett. Hur reagerar man när man får in ett sånt här fall? Man måste vara ganska snabb att börja göra intervjuer med de som har sett. Därför att det ska vara färskt så att man inte kommer för sent dit. Uh-huh. Och det gjorde vi. Vi var ganska snabbt då och gjorde intervjuer. Och det var många oberoende vittnen där. Det var lång observationstid. Vilket gjorde att fallet var mycket intressant. Och det håller än idag. Vi har inte kunnat förklara det. Vad är det egentligen som gör ett vittne eller en observation trovärdig? Vad gör ni för bedömningar? Framförallt söker man ju flera personer. Det är ju det väsentliga. Och att personen i fråga, att man får en tillit till den som berättar historien. Mm. Det är ju lite personkemi det handlar om också givetvis. Det är inte så att enskilda personer nödvändigtvis måste se fel, men det är alltid bättre om de är fler, givetvis. Mm. Är det fler ingredienser som du menar ska vara med än det här? Ja, framförallt att det är en lång tid. Man har sett under en längre tidsperiod. Det är ju väldigt bra, givetvis. Då ser man ju inte fel lika lätt. Men hur mäter ni då de andra 95 som icke-trovärdiga? Ja, de är inte trovärdiga. Det är inte så, utan det är där att vi hittar förklaringar på dem. De personerna är också lika trovärdiga i de flesta fall. Mm. Men vi hittar förklaringar i form av kanske meteorer, flygplan, ja, och så vidare. Att man ser fel helt enkelt. Och det är inte folks fel. Det är det att man inte känner till allt som rör sig på himlen kanske. Man skräms av det. Och sen så rapporterar man det. Och det är bra att man rapporterar det. Hur många rapporter får ni in per år? Ja, jag räknar med att i år får vi in ungefär 200 rapporter. 200? Ja. Alltså, är de här rapporterna koncentrerade till någon speciell del av landet? Eller är de över hela? Det är hela landet. Det är det? Det finns inget ställe de är tätare? Inte just nu. Det har varit till och från. Dalarna har varit ett sånt. Finns det vissa perioder när UFO-observationer är gjorda med tätare mellanrum? Ja, under året kan man säga då att augusti är en månad som det ofta händer ganska mycket. Det har varit så av hävd. Men vad tror du det kan bero på? Jag tror att det är så att då i sommaren på väg att ta slut, det blir mörkare ute och folk ser lättare saker på himlen också. Ja. Vi har ju Helene här i studion också. Claes, ska du ta och dra kort vad Helene har upplevt? Ja, det Helene såg det var den 23 augusti 1991 som hon kom i sin bil då, i Håknäs, några mil söder om Umeå. Mm. Parkerade bilen på gården utanför sitt föräldrahem. Och när hon stänger av bilmotorn och går ur bilen hör hon ett ljud från himlen. Och tittar upp och ser ett cigarrformat föremål som hänger över hustaket. Mm. Hon blir förvånad givetvis och sen hämtar sin mor och far. Och alla tre kan se det här föremålet och höra föremålet. För det bullrar ifrån det som från en motor. Det här är också ett trovärdigt fall alltså. Mycket trovärdigt då. Helene, hur kände du dig när du såg det här konstiga i luften? När först jag såg det tänkte jag, men vad lågt det flyg. Och trodde att det var ett flygplan. Men sen när jag tittade närmare då såg jag att det fanns inga vingar eller lanterner. Ingen beteckning eller någonting. Och så gick det väldigt sakta. Och så var det stort och uppskattande som en långtradare ungefär. Långt, 24-25 meter. Har du tvivlat på vad det var du såg egentligen någon gång? Jag har ingen aning om vad jag såg. Jag kan inte säga vad jag såg. Mm. Men jag vet vad jag har sett. Du vet alltså, hur det såg ut. Ja. Jag kommer ihåg precis hur det såg ut. Blev du trodd med detsamma? Vad säger du? Blev du trodd?
Ja, vill du berätta det för folk? Ja, en del tror på det. En del inte. Det är, så där. Det är väl svårt att tro på något som man kanske inte ser själv. Då. Mm. Har det här påverkat dig på något sätt? Nej. Det är inte så i ditt vanliga liv? Nej, tycker jag inte. Ja, man funderar att det finns någonting annat kanske. Ja. Liv här. Claes, forskar man på UFO idag? Ja, vi gör ju det då. Privata grupper som vi på Sverige forskar ju på UFO. Mm. Men i det här fallet med Helens observation, då var även säkerhetspolisen och militären inblandade och gjorde en väldigt intressant utredning. Och den säkerhetspolis då som gjorde utredningen säger till mig att bättre vittnen finns inte. Han bedömer alltså deras trovärdighet som mycket, mycket hög. Han säger också att det här föremålet, det liknar en missil, men det var ingen missil. Han hittade inget sånt föremål i litteraturen. Han är mycket förvånad över det som har hänt. Spännande. Vi måste tyvärr lämna er där. Men tack för att ni kom hit, Claes Svahn och Helene Lundström. Efter pausen kommer många nya spännande inslag, både amerikanska och svenska. Så missa oss inte då. Hej så länge. Freshest way to hit the day. De bästa veckorna på året. Så säger Wings mest nöjda gäster. De som semestrar på Sunwing Resorts. Passa på att resa hit i vinter när Wing pressar priserna och ger fina rabatter. Njut av stora poolområden och grönskande trädgårdar. Gott om sport och nöjen och allt ingår i priset. Välj mellan hotellrum eller lägenhet i alla olika storlekar och prisklasser. Barnen och tonåringarna reser för halva priset hela vintern. Läs mer i nya vinkatalogen. Ring 020 995 995 dygnet runt. Många situationer i vardagslivet innebär stress för din hud, men det behöver inte märkas. En nyhet från Nivea Visage, Vital Energizing Care, med en atmosfärkomplex som stärker hudens egen energi och skyddar den mot hudstress. Ge din hud ett leende. Vital Energizing Care, en nyhet från Nivea Visage. Jag är ledsen, jag ser. Det gör inget. Clara sin mjällschampo. Men du har inte mjäll. Nej, just det. Men det har du. Clarasil mjällschampo tar bort mjäll säkert och effektivt och ger dig mjukt och vackert hår. Jag kanske kan få låna lite av dig. Självklart. Nu finns en ny variant. Normalt Clarasil mjällschampo kan användas varje dag för att förebygga mjäll. Clarasil mjällschampo finns där mjäll inte finns. Ge den till någon du älskar. Så fin att han bara finns på stor och liten. Vi går till stor och liten. Väl-
välkomna tillbaka till en andra spännande avdelning i vårt möte med det okända. Idag handlar vårt program om UFO:n och vi har redan sett och hört på flera spännande vittnesmål. Vi ska strax se mer, men nu först ska vi till USA och träffa hunden Lucky. En herrelös hund som blir omhändertagen av en amerikansk familj. Familjens bortskämda tonårsflicka är dock inte speciellt intresserad. Wait! You okay? Yeah. It's just that same dream. Louise is running off somewhere and I can't get her to stop. Your teenage daughter's getting a life of her own. You're gonna have to learn to let go. The sooner the better. Get some sleep. Arnold Spencer, husband and father, was experiencing a parent's common fear that there are only so many years to raise and guide and influence your child. It was this father's odd reoccurring dream that provided the first peek into that place where miracles are born. Are you throwing those shoes away? They're not even 2 months old. The soles are coming off already. I can glue that sole back on. Right. Like I want to wear shoes to school that have been glued together. Sure, Dad. Hello. Oh, hi, Ruthie. Oh, hold on. I thought she was your best friend. Dad, none of the girls I hang out with really like her. Tell her I've gone, which I have. I'm sorry, Ruthie. She just ran off to school. Sorry. Bye. What's happening to that girl? It's a teenage disease called growing up. What do you say we all go out tonight? For Chinese. Kent, I'm showing a house at 6:30 tonight. Meet for breakfast and for going to bed. This is family life? Am I getting too old-fashioned all of a sudden? Later, dude. Arnold Spencer's reoccurring and disturbing dream was no mystery. He was struggling hard to accept the young adult his daughter was becoming. He had provided all the material things to her, but could see that something had been lost along the way. Something, perhaps, only a miracle could recover. On a Saturday morning in October, the second ingredient of the Spencer family miracle fell into place. At 12:15, Arnold had picked up Louise at the mall and was taking a shortcut home. What is that? You're not going to put this poor animal in the car. It probably has some terrible disease. I'm sure not going to leave him here to die like this. Dad, I can't believe we're still here. The game starts at 2, remember? I'm sure the vet won't be much longer. Mr. Spencer? The downside is the dog is old, 11 or 12 maybe, and he's been starved and abused. If I can save him, and it's a big if, it could be expensive. Just put the poor thing out of its misery so we can go. Putting him down might be the best thing. Save him. With those two words, the forces that are so often beyond human knowledge or understanding were set in motion. A short stay at the vet's office, proper medicine, and good food put the animal on the road to recovery. This is your bed, boy. Go ahead, try it out. Does it have a name? Considering we coughed up a $140 doctor bill, we ought to call him Lucky. Works for me. How about it, boy? Are you lucky? Over the next few weeks, Lucky grew healthier and stronger. His fast recovery was most unusual for a dog his age. Looking back on these events, some might call it miraculous.
Why do we have to leave so early tomorrow? Lucky's going to be staying at the vet's, so we have to drop him early. We have to get up early because of the dog. I want to get a good start so we don't get into L.A. too late. Dad. Lucky developed an attachment to everyone in the family, though it was not entirely returned. Good morning, Mr. Spencer. Hi there, Lucky. Remember me? Gonna spend a little time with us. Yeah, we'll be back late Wednesday afternoon. Don't worry, Lucky. We're only gonna be gone a few days. The Spencers made good time on the road, and by that afternoon, they were almost 200 miles south of Rosemont. Then, just north of Fresno, southbound traffic began to get heavier. Suddenly we're getting into fog? Yeah, it's normal around here this time of year. Usually heaviest around Fresno, and then 50, 60 miles south, it's clear as glass. The Central Valley of California is notorious for the seasonal fogs that can shut down superhighways for hours. Driving this area, you can find yourself suddenly in an eerie gray world. I hate driving in this. Well, we're not far from the junction now. We'll have the worst of it behind us. Mom, check this out, quick! What does that look like to you? If that's not the oddest thing. Arnold? It appeared that their dog, Lucky, was running nearby. Arnold was persuaded to exit the freeway and check it out. I can't believe we're doing this. Well, it looks just like him. Lucky's locked in a kennel at the vet's. Maybe he got out somehow. We're 200 miles from home. This is creepy. It looked enough like Lucky to check it out. So what now? Lucky! Louise! Daddy! Wait! Wait! Delays of up to 6 hours for the southbound traffic into Los Angeles. The infamous killer fog of the Central Valley lived up to its gory reputation in today's massive catastrophe just south of the Coachella Junction. 21 dead, more than 30 critically injured, and at least 100 people with injuries ranging from minor to extensive. It is being called the worst traffic disaster in the nation's history. That night in their Los Angeles hotel suite, the Spencers were still stunned by their close call and the dramatic events of the day. I could have been killed. We were lucky. If we hadn't gotten off that road when we did, we would have been right in the middle of that. You know something? If it hadn't been for that dog, if it hadn't been for Lucky, we would have all been killed. Now, we've discussed this. I know you think it's impossible, but that dog was Lucky. Well, you saw him for yourself. I told you what the vet said when I called. Lucky's been locked in a kennel all day. He's still there now. He saved us. I know he did. I know what I saw. There was no point arguing. The sincerity of Louise's conviction caught both her parents by surprise. Boy, that is, I love you too. Look,
I can't imagine where that came from. It was you, wasn't it? You did it. I knew it was you. It wasn't in the cage when I put Lucky in there. It's really odd. Lou, it's Ruthie for you. Tell her to meet me out front. I'm going to take Lucky for a walk. Come on. She's going out with the dog and Ruthie? Is it possible that dreams can foretell the future? Or that an old dog of questionable worth can be in two places at the same time? Or that fate could be changed by some unknown combination of both? Sometimes wonders take the form of a 15-year-old girl who, through trial and tribulation, finds the right path with a little help from a miracle. Har ni någonsin blivit av med 20 minuter? Då menar jag inte att ni blivit försenade, nej, att på riktigt inte veta vart tiden tog vägen. Möt Lena från Rättvik i nästa avdelning alldeles strax efter pausen. Jag blev naturligtvis rörd när min dotter frågade om hon fick gifta sig i min gamla brudklänning. Jag kom dock snabbt ner på jorden igen. Jag hade nämligen glömt att en tjock fet sås nästan förstört mitt eget bröllop. Fläcken var omöjlig att få bort, så jag föreslog att vi skulle dölja den med brudbuketten. Vill du inte att din dotter ska vara en vit brud, frågade tärnan och sa att vi behövde bara tvätta den ner ihjäl. Innan jag hann protestera var fläcken förbehandlad och klänningen i tvättmaskinen. Flytande Ariel klarar ensam svåra fett- och oljefläckar som kompakta tvättmedel inte klarar av. Så du förstår nog hur jag kände när min dotter gick upp för kyrkgången som den vitaste och vackraste brud jag någonsin sett. Tack vare Ariel. Ska det vara rent, ska det vara Ariel. Idag är det självklart att man hjälps åt med hushållsarbetet, även om det inte alltid märks. Men nu har det kommit en nyhet. Ajax Expert Badrum. Gjord speciellt för smuts, tvål och kalkavlagringar. Och för karar. Inget skrubbande, inga repor. Bara spraya och se smutsen försvinna. Skölj eller torka av. Och badrummet är lika rent som ditt samvete. Om du vill veta varför Kellogg's Cornflakes är så goda, behöver du bara blunda. Jag blir tokig, han är bara... Kellogg's Cornflakes, du har väl inte glömt hur gott de smakar? Har du? Den 13 september presenterar TV1000 en toppklasspremiär, Sveriges Televisions Rosenbaum. Jag påstår att ni mördade Stefan. Nej! Det är inte sant! Är du galen? Min klient är icke skyldig. Allan Josefsson är litteraturens försvarsadvokat, Rosenbaum, endast på TV1000. Ring 020 33 10 00 och beställ ditt TV1000-abonnemang. Ring 020 33 10 00 nu. Änglamark. Ett helt miljösortiment. Rengöring och hygien. Papper och matvaror. Änglamark, ett bra miljöval i Konsum. Prova ett annorlunda sätt att ge din hud fuktighet. Hydrogel från Oil of Julay har nu utökats till en serie med Perfector, Eye Contour och Night Repair Gel. Utan parfym, utan färg. Och utan fett. Rik på ren fuktighet som hjälper din hud se ung och fräsch ut. Prova Hydrogel från Oil of Julay. Och vad håller du på med då? Jag tänkte vinna en miljon.
Ja, så det var inte roligt att höra. Vad då då? Ja, då kan du inte vara med och tävla i fredagschansen. Ja, visst ja. Fröken, kan jag få ett par nitlotter också? Ja, så ska det låta. Samla på dig så många nitlotter du kan. Jag ger dig massor med extra chanser på fredag. Innan vi fortsätter här i programmet så vill jag hälsa våra nya gäster välkomna, nämligen doktor Nils-Olof Jakobsson, överläkare i psykiatri på Kristianstad lasarett, och Olle Skärp som själv har haft en UFO-upplevelse. Välkomna hit! Vi ska alldeles strax prata mer med er, men först ska vi hälsa på hos Lena Bäckström i Rättvik. Lena var på hemväg en bister januarikväll 1985 då hennes bil plötsligt slocknade totalt för ett ögonblick. Eller hur lång tid var det egentligen som bilen stod stilla? Jag tycker vi låter Lena själv berätta hur det var. Vilken upplevelse människan har som har berättat att vi respekterar sig. Oavsett om de andra av människorna avgör att det är sant eller trovärdigt eller inte. Ja. Så vår upplevelse är fortfarande vår upplevelse. Det här var den 14 januari 85, klockan 9 på kvällen. Jag kom från en gymnastik i Boda och var på väg hem till Rättvik. Jag hade fått lånat en bil, så jag hoppas att den skulle hålla hela vägen hem. För att jag var rädd att bli stående med bilen på skogen. Och det är lite bilar den tiden. När jag åkte en liten bit ifrån Boda så slocknade strålkastarna på bilen. Bandspelaren tystnade, motorn, allt dog ut. Det var tyst. Precis konstaterat att allt dog, det kom ett väldigt ljus uppifrån på vänster sida. Det första jag gjorde var liksom att hänga över ratten och försökte titta upp vad det var. Men jag var väldigt bländad. Det var som att titta på massor av lysrör. Så jag vred huvudet åt höger sida och tittade in bland träden. Och då såg jag att det var upplyst långt in bland stammarna. Så jag upplevde ljuset väldigt stort. Sen kände jag en väldigt bränd lukt i bilen. Läktiskt bränd lukt. Jag har aldrig känt något liknande. Mycket förr eller senare. Och jag kunde inte byta ihop tänderna. Det fanns inte en chans. Det var som att tugga på folie. Sen kändes det som att man fått en stöt eller tryck här över bröstet. Det var väldigt starkt. Och jag kände mig tom. Det kändes som att inte jag var i här. Och det har varit där sen upplevelsen. 85 då, till och från. Nu är det långt emellan, jag känner det. Men det känns bra när det kommer. Sen försvann ljuset lika fort som det kom. Och bilmotorn och ljusen på bilen, allting fungerar igen. Och jag har inte rört någon knapp vare sig före eller efter på bilen. Så kör jag lite stund. Men sen fick jag låsa den här bilen för att jag hade hört. Och då skakade hela jag. Och då vet jag att prata för mig själv och svara igen att det var en blixt. Det var en blixt, det var en blixt. Och då var jag jätterädd. Det var så konstigt allting. Men jag stod bara still en liten stund på det stället med bilen och sen for jag hem. Jag uppskattade det här händelsen, alltså ljuset, som ljuset var över bilen, någonstans för en halv till en minut. Och ja, det är tid som är borta under den här världen. Jag åkte den här sträckan i 2 års tid. Det är gymnastiken 2 års tid där uppe. Och det kan ta en kvart 20 minuter, men det är längre tid borta. Så att jag har minst 40 minuter. Vad som hände med den tiden som är borta, det kan jag berätta. Det jag ska berätta. Det bär jag med mig på.
mig har varit positivt. Jag har varit sjuk strax efter det här. Det är väl inte positivt i sig, men jag har varit väldigt svag och dålig efter det här. Rent fysiskt. Men det försvann sen. Sen förändrar den här händelsen då mitt liv. Blir det ställs en massa frågor då när sådana saker händer som inte kan hända. Det är viktigt för alla människor som har någon slags upplevelse som är stark att bli trodd, att bli respekterad för det vi tror på. För att det tror jag är väldigt svårt för någon annan att kunna tänka och föreställa sig när man får vara med om en sån här sak. För min upplevelse är min upplevelse oavsett om det fanns eller kommer att finnas någon bevis som man kan ta på som man bestämmer sig för är bevis nog. Men som sagt var jag och en del andra av mig inte intresserade av UFO på det sättet. För oss finns det. Ja, Olle. Du har ju själv haft en liknande upplevelse. Ska du berätta lite kort om vad den innebar? Ja, kort. Det började med att jag fick besök av en familj från Stockholm. Och de kom då på, och det var ju på eftermiddag, så det var ju full dagsljus. Klockan var kring 5-draget. Fin dag som ungefär är idag då. Mm. Så gick de in då, en del utav det, och Karl han stannade ju under hos mig då. Så språkade jag lite grann och sa, ja du, jag har helt hållit på med bågskytte, sa han. Så ska du visa mig hur det går till? Så jag, tavlan står här bakom stugan, sa han. Vi kan väl gå dit och skjuta. Så jag var inne och hämtade bågen, så gick jag dit och sköt. Och sen då pilade. Och sen var vi på väg mot stugan sen då. Mm. Vi var ungefär 10 meter från stugan. Då stannade vi väl till lite grann extra att säga. Var det där du såg det? Ja, då helt plötsligt vi stod där så blev jag upplyst runt fötterna på oss. En cirkel på en 4-5 meter. Runt omkring där liksom? Ja, runt omkring alltså. Och då upptäckte vi samtidigt, vi stod liksom en ljusspelare upp då. Och samtidigt såg vi också då, när vi tittade upp sen då, att det fanns en farkost som stod framför huvudena på oss. Ja. När var det här? 1 augusti då, 64. Nils-Olof, träffar du patienter ofta med liknande upplevelser? Inte patienter, men däremot så har jag sysslat med de här fenomenen i många år och jag har blivit kontaktad av folk runt om i landet som har velat berätta om upplevelser av olika slag, däribland sådana här. Ja. Men de har inte sökt mig som patienter utan de har sökt mig därför att de vet att jag har varit intresserad av det här. Mm. Olle, blev du trodd direkt när du berättade om det här? Nej, vi stod ju där då och så när det försvann sen då, så då knallade vi iväg in och vi diskuterade när vi gick in också då. Men när du berättade det för andra? Nej, vi skulle försöka att tala om när vi kom in alltså. Och det fick vi bara ett svar där. Nu har pojken varit ute och sett spöken på ljusan då. Och sen blev aldrig något mer sagt om det. Vad säger du Nils-Olof? Att inte bli trodd, hur kan det påverka en människa? Ja, det har ju varit en vanlig reaktion bland folk som har sökt mig och velat dela sina upplevelser. Att skönt att träffa någon som jag kan berätta om det här för. Någon som har förstånd på psykiatri men som ändå inte förklarar mig tokig. Som inte sätter en sjukdomstämpel på mig. Kan det förändra den personens liv tror du? Ja, det är naturligtvis en stressupplevelse att ha något viktigt som man inte kan delge andra. Vad känner du att du kan göra för att hjälpa det läget? Jag kan lyssna, jag kan låta dem berätta och jag kan ge dem det stöd som de behöver för att kunna integrera den här upplevelsen i sitt liv. Mm. Vad finns det för möjligheter i övrigt att få hjälp att bearbeta upplevelser av det här slaget? Just sådana här upplevelser är ju ganska ovanliga och de flesta som arbetar inom vårdyrken känner inte till det här. Så risken kan vara stor att om man kommer och berättar om en upplevelse av den här typen att man får reaktionen. Jaha, det här är en följd av någon sorts psykisk störning hos dig. Men det finns undersökningar utomlands som visar att människor som har sådana här upplevelser, de är inte genomsnittligt mer sjuka än andra psykiskt, utan snarare är de minst lika friska som genomsnittet. Det var rätt så skönt att höra, för jag tror säkert att det finns många människor ute i stugorna här runt i landet som
kanske upplevt någonting som inte de vågar riktigt berätta. Vad skulle du vilja säga till dem? Jag skulle vilja säga att de försöker berätta det för i första hand människor som står dem nära inom familjen, släkten. Att på så vis bearbeta det. Och bearbeta det på så vis. Och om upplevelsen har varit sådan att den efterlämnar stress hos dem, då kan de också behöva professionell hjälp. Att komma till... Komma till någon samtalsterapeut. Mm. Men det är då viktigt att det är en person som har förståelse för hela det här upplevelsefältet och inte automatiskt sätter en sjukstämpel på dem. Ja, just. Här har vi en diskussion som kan pågå i det oändliga, tror jag. Men vi har mer att visa. Det finns fler som har mött det okända. I USA till exempel, där händer många oförklarliga saker. Vi ska återigen se en dramatisering av ett autentiskt fall. Och nu handlar det om hur en lastbilschaufför med en trasig kommunikationsradio ändå lyckas få in ett rop från en nödställd. Föga visste han väl då att han skulle bli belönad på ett synnerligen dramatiskt sätt. You go through that the way we used to, Smokey's gonna get you and keep you. Barney Mays was a depression kid who never forgot being poor. When you get back, old man. He swore his family would never have to know that kind of misery. But spending 20 days out of every month on the road was turning him into a stranger at home. Leonard, what's the story? You gonna get that backyard picked up anytime soon? Hey, you don't rebuild an engine overnight. Give me a break. What? My homework's done. No, I didn't say anything. What did I say? Hey, Kirsten. Come on around and give your daddy a big hug. In his struggle for financial security, Barney was on the verge of losing something much more precious, his family. The road had become his life. But something extraordinary was about to send an incredible shockwave into his world. Like most truckers, Barney kept the CB on all the time for company. Roast beef ain't too old. Coffee will kill you there. Well, yeah, I'll meet you there, you bum. Then, without warning, the CB radio went completely dead. No incoming signal could be heard on any channel. That night, Barney was pushing a bonus load, extra money for beating the schedule. Then, when he was about 150 miles down the road, the first of the night's strange events came without warning. Help me. Someone, please. Anybody out there? Anybody out there hearing this distress call? This guy sounds like he's got big trouble. Come on back. Barney kept trying, but he didn't get any response. Heart attack, car damage. Can't last much longer. I need help badly. What's your 20, man? Where in the heck are you? You better come on back. County Road 26. About 10 miles north of I-40. Please, someone help me. Okay, I'm on my way. If Barney could have passed the distress call to a closer driver, he would have kept on going down the road. There goes my bonus. The next 40 minutes were the longest in Barney's life. My two glycerin pills in my bag. All right, now, don't talk. Just be calm. I got to get you some real professional help. Now, don't move. Be still.
anybody monitoring Channel 19. I got an emergency. I got a driver on County Road 26 with a heart attack. I need help. Barney could only hope that his call was being heard somewhere out there in the cold, dark night. Copy. This is Pike County Sheriff Deputy Orwell. I'm calling for the paramedics. Barney explained the unusual call that he had received on the CB and of how he had backtracked and found the victim. You trying to jerk my chain or what, man? What are you talking about? There's no CB in that car. Barney returned home and told his family about what had happened. The odd events of that night were soon to have a profound effect on Barney and his family. I get a feeling that something very special happened. Yeah, that's really a big job, son. You did a good job. Thanks, Dad. The brush with death gave him a new sense of his own mortality and of the things that were truly important. He started to spend less time on the road. The family became the center of his attention, and life took on a new meaning. But that was not the end. There was an even more astonishing chapter yet to be written. A dozen years later, Barney and Cicely retired, and Barney was able to catch up on some of the things he'd missed out on along the way, like fishing with a good friend, Ed DeSalvo. Where's that Mike? Last time I talked to him, he said he'd meet us down by the stream. Oh, you think maybe he's down there burying the keg of wood in the woods? Hey, particularly, Barney came to love the fine trout streams of the White Mountain Apache reservations. On the New Mexico border, it is some of the wildest and most beautiful country in the entire Southwest. Hey, Mike. Man, where are you taking us? We've been hiking for hours. You're always saying, Mike, take us someplace nobody has ever been before. This time, I'm taking you. Yeah. Well, we can see why nobody's ever been there before. Hey, fellas? What's the matter, Barney? Hey, you look up. Well, I'm... All of a sudden, I'm having these pains in my neck, my chest, and in my arms. Take it easy. You'll be fine. We'll take care of it. Mike Greyhawk was an experienced guide who quickly recognized the signs of a possible heart attack. There's a reservation nearby. The guide quickly explained that they were going to have to get Barney to a reservation village about a mile due east. But there was something that Mike did not tell them. Reservation's medical facility was served by a traveling nurse who only visited this area once a month. How much farther, Mike? Barney about had it. The presence of the motorhome meant that the visiting nurse, luckily, was in the village. Mercedes Conway was a skilled nurse practitioner. The very low blood pressure and irregular heart rhythm told her that Barney had suffered a myocardial infarction, a condition beyond her expertise. Is he going to make it? His condition's very serious. But Mr. Mays is far luckier than you could hope for. What do you mean? There's no time to explain right now. I'll be right back. Mercedes' father was a cardiologist residing in Texas. The doctor had just retired, and this was the first opportunity he had to break away from his busy practice and visit his daughter during her service on the reservation. Stay right with me. Keep your eye on that monitor. Barney's condition was grave, and even with the help of a specialist, it was going to be close. Charge. We're going to get him. Here we go again. Clear. BP's coming back up. God, if Dr. Ehrlich had not been there, Barney Mays would have died. That would have been miracle enough for any story. But even as the medevac helicopter was on its way that morning to lift Barney to a hospital, there was an even more incredible climax unfolding. When Dr. Ehrlich stopped in to check on his emergency patient, it was the first opportunity Barney had to see the doctor face to face. How do you feel this morning? Dr. Ehrlich was the very same man whose life Barney had saved on that wintry night 12 years before.
allt för ikväll. Och nog är det väl fler än jag som kommer att slänga en extra blick upp mot himlen framöver. Man vet ju aldrig. Kanske är det just din eller min tur att få se ett UFO. Håll med om att tanken är spännande i alla fall. Tack så mycket för att ni ville komma hit, Nils-Olof Jakobsson och Olle Skärp. Det var spännande att höra på synpunkter hur man kan känna sig efter ett möte med det okända. Nästa vecka då blir det minst lika spännande, för då ska vi nämligen tala om medium. Vad är ett medium och hur gör ett medium? Och kan vi människor se in i framtiden? Vi skickade ut vår reporter för att få svar. Dessutom har vi träffat och pratat med Saida. Har du själv upplevt någonting utöver det vanliga? Ring eller skriv till oss. Adress och telefonnummer, det kommer allra sist efter programmet. Vi ses nästa vecka. Tack för oss. Hej då. De avancerade nybörjarna Billy och Ellen sätter sin kärlek på prov i Livet runt 30 direkt efter pausen.